Det är måndag morgon och mitt huvud känns så tomt. Jo, jag sa just det att det är måndag morgon och mitt huvud känns så tomt. När jag sitter här med ett glas grapefruit juice, sjungande the grace hankling blues. Min fru har rest till Mölle by the sea. Hon for för 14 dagar sen och jag kände mig så fri. Oh, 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 oh boy, nu skulle här jumpas for joy. Men nu känner jag mig mindre fri, så nu får refrängen bli: Oh Elsa Lil, come back to me. Jag glömmer ej den gången när jag stod där på perrongen och min Elsa höll mig fången i ett stadigt grepp. Hon sa jag skulle inte glömma det och det och det och det och det. Och så sa tåget ut och gick och jag sa slipp. Och ännu kan jag höra hur det ringer i mitt öra: Mata fiskarna, vattna sissusen, hepp, hepp, hepp. Jag ska köpa nya fiskar, till de gamla har tagit slut. Och jag själv är lika vissen, så som sissusen ser ut. Ja, jag mår inte riktigt bra idag. Den vecka som har varit har trotsat all kalkyl, och allt som finns i huset är kapsyl och magnesyl. Vårt hembiträde Anna, vår trogna gamla skatt, förlorar jag i poker till Stig Järrel förgår natt. Vad ska min hustru tro? Så nu får jag klara allting själv med mycket stor besvär, och min minneslista låter så här: Jag måste skura trappan, jag måste bona golv, och jag ska hinna in på banken före klockan tre, och jag ska stämma om pianot, jag ska måla om i köket, jag ska samla alla kräftskal i en plytlig liten hög och laga dörren sen och muta portvakten och så damma, damma, damma om igen. Ni förstår, min fru är lite sotis, så om hon får veta att det var fyra scandal beauties hemma här hos mig i natt, då skulle jag bli både gul och blå. Så här gäller det att städa fort och gardera sig, ty hon tror mera på en hårnål än hon tror.